Ja, vad tror du då? Du tror att det är det. Ja, han har det bra på. Han kommer i andra delen och gäller det. Och ja, då är det frågan. Vem vi har med? Nej, vi såg det. Det är det. Det här kan vi inte acceptera. Alltså, det är ett bra med kokar. Ja, det är ett bra med kokar. Ja, det är fantastiskt härligt. Man får lära sig att göra varje gång. Ja, och det är egentligen det här att de har tryckt på. Fyran såld, alltså 2 steg snabbare. Då kan ni förstå hur fort det gick då. Ja, det var som att säga någon med en styggbrott. Ja. Det var lite dåligt. Jag minns att det kan tro att det är lika. 9 varv kvar. Ja, 9 laps to go. 9 varv kvar alltså. Ja, det är platt. Det var varmt förra gången. När de kommer tillbaka kan jag säga med dem här är. Vi har alltså platsen med den vita hjälmen på den blåvita jammen. Det är nästa motering, kan det vara 1,1 chans? Ja, Omedal går förlorat. Vi har Ickar, vi har Omedal också. Det blir jag som kom. Var det så? Eller vad händer med den här normen? Vad hade vi då? En sekund. Ja, så är det ju. Man hittar på när man hittar linjerna. Man ser också vart man tar in och vart man tappar. Vad sa du? En blank i en grupp. Ja, det här är ju en ja, det här är... Har du mycket att du tycker bränt gummi och sånt? Ja, jag såg lite röka bort också. Och nu ska vi ha SM-prisutdelningen. Vi har gjort allting skitbra på den tid. Och vi ska kunna ta en seger nu också. Och samtidigt på talen så blir det en del av det som är skitnöjd. Jag vet att ni är ute och åker i Europa. Du har andra team där. Är det någonting ni vill släppa till 2023? Nej, det vet vi inte. Det återstår att se helt klart. Ja, Thomas. Jajamän Niklas, vi är tillbaka över tornet igen och kollar in Twitch Challenge Race 2. Vi klarar ner i Pitbull. Ja, jag är på. Vi ska gå fram till Twitch Challenge. Janne Gustafsson, så man kan köra upp sig nu då. Och fått en plats i alla fall hittills i sin gröna, svarta, kurvig Porsche. GT4, Cayman. Vi tittar här också Stenmark. Det är Ingemar Stenmark. Han startar 56 på bilen. Kör ju en Jesper-Porsche. Vi är på bilen på platsen. Vi har en stund där. Först och tycker jag på en kontoplats. Det är baserad om... Vi spelar på en vanlig koll bakom för
Han är med, nummer 7. Riktigt bra här i fältet. Christian Droppen, Brido Racing. Mikael Olin Kostolinska håller undan än så länge för Porsche Exterior Racing. Plats med neråt. Ja, läge. Jag tror att det är Siverholm som sätter in stöten på Andersson faktiskt. Ja, en bra fight. Jajamensan, han är förbi. Siverholm förbi, Mats Andersson. Och Lang, kolla Sjöström. Man har flaggstängerna, ser vi det här. Perfekt läge för nu sitter på läktaren ute och tagit mål. Och kolla Svante Andersson, ytterligare en silly broms på tappar. Västet. Han ser sina fyrkamrater i backspegeln. Ja, vi kommer inte där. Vi ser även att Jesper och Ingemar Stenmark. Här är han som hoppar in med sin posse och stoppar det bara går. Det är ju på utgående plats. Han kämpar fortfarande på sin femte plats. Har fått 36 efter sig Ludvig Elhag för samma team. Sen har vi därefter även kommit 79. Verkligen bra spot varje gång hon är här. Ska vi se om det kan bli en seger igen. Ja, fortfarande håller de berget också ner till Anderol. 0-8 faktiskt. Förra varvet. 3. Man fortsätter med sin förhållning. Det är inte fast Sjöström, här är det svårt. Det går att göra så i motkyrkklassen, men här är det lite tuffare läge. I bilklassen med tider Jule har koll på. Sen så är det ett läge ner mot kurva 1 och strax. Vissa kurvan har den kommer an. Den kommer i löven, kommer i fattigplatsen. Det är en fart. Svante Andersson, Trinsland, Jonas Sjöström, Janne Gustafsson och så bakom. Det var det bara att följa på det hela som var på plats. Sista 3-4, den varv kom ju William närmare. Men jag var rätt cool. Jag kände att jag ska hålla mig. Ja, det är bra. Pamsi, grattis. Tack. Micke. Ja, William, jaga gubbkyd. Ja, det har jag fått göra mycket den här helgen. Men ja, det är bra poäng på serien, så jag är nöjd. Men alla säger så här, jo, det är bra för serien, tror jag. Ja, Bäckman, det är med start nummer 4, va? Bäckman, start nummer 19. Strömta är start nummer 4. Han är också på väg upp i fältet. Han är strax efter start nummer 70, Isak Aronsson. Går in i depåkurvan just nu. Ja, 19 är också med. Han tar upp till den sjätte plats, ser vi nu. Bra varv för Andreas Bäckman. Vi tittar bakom här nu det går. Ja, kolla. Hintrik Esbjörg upp nästan sida vid sida och stöter lite grann på Aronsson. Liga mot det blåkurvan. Ja, det är en liga mot det blåkurvan. Ja, det är en liga mot det blåkurvan.
Här är det här timmer främmar bara i... Ja, men nu är det sista Sundahl. Ja, det ser vi nu Magnusson upp till halvte plats. Bra kör med Jesper. Det är man som passerar. Se om han lyckas här strax. Ja, jag tror det. 23 minuter och... Ja, 23.45 på klockan. Det kostar tid. Ja, jag tror på förra rådan. Faktiskt Sundahl blinkade med lyssna ut och tar mål. Och så har Bertlund gått sidan. Han blinkar vänster och ställer... Nu landar han för en omkörning och nu är det trångt där uppe. Kanske de är till och med, han ligger backspegel mot backspegel tror jag. Kanske han hänger på med Sundahl. Ja, kolla nu, det är ett läge. Ja då, Sundahl. Där tappar han med den svartgula posten. De hade nu på underklassen förut. Ja, han är torva nu. Han är torva, det är Sundahl och Sundahl själva. Och då har vi den här vid underklassen. Ja, alltså, Magnusen gick in i bilen, va? Det borde Magnusen ha tagit upp. Förstås, att det dockar lite fram för det är Karlsson. Jajamän. Ja, Magnusen alltså, som ligger om via Japan. Det är inte då Magnusen lyssnade. Det är Sundahl 11. Edvin Hellsten, start nummer 27. För Dragus motorsport och först som jagar i fatt. Men än så länge så är det ett bra läge för topp 3. Sen har vi det efter på en fjärde... Ja, femte plats har vi på som femte. Det är en stor som skolar på femte. Hur ser det ut för det första? Ja, det är en stor som skolar på femte. Jan Magnusen har fått ett öjde med den svarta. Han är uppe och knackar och upp på 48. Mikael Karlsson, det är en stor som skolar på femte. Och nu gör han nu utav en stor som han har bättre utgång. Nu ska vi se, nu är det en stor som han har bättre utgång. Det är ju samma klass. Ja, de här spar, det är fantastiskt. Kom hit och så får vi prata lite.
Ja, Morin, grattis till Hyttgöringen. Tack så mycket, tack så mycket. Hur sammanfattar den här dagen? Jag har varit ute med, men jag har inte sett på det som Verkligen, det gör de. Vi vill se här. Thank you.
Det är så att då är det inte så att det är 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 så att det är
Jag är en kärlek, publiken, det är jubel! Ja, sprid på den publiken, du är en kärlek!